Hej, i samarbete med Ärtklover Sverige så ska jag testa deras mjölkdryck. Jag tänkte göra saffronskaka. Klövermjölken är gröt med lång hållbarhet för den är extra länge värmebehandlad. Du kan göra massa saker med den, du kommer att dricka den. Du kan göra lite milkshake eller göra som jag, saffranskaka. Du har lite form här och du häller lite smält margarin här i. Och så penslar jag den så den täcker hela formen. Och sen häller jag lite ströbröd i den här. Då sätter vi på ugnen på 125 grader. Sådär. Och så tar jag 3 deciliter socker som jag har stoppat här i. Och så knäcker jag 2 ägg. Två ägg. Och så rör jag om. Då smälter jag 200 gram margarin eller smör. Då har margarinet smöret smält och dags att hälla i klövermjölken. Jag har förberett lite här i en skål och jag är 1,5 deciliter klövermjölk som jag tillsätter. Och så rör jag om lite snabbt i kastrullen. Så. Nu häller jag i smeten och gör lite snabb omrörning i maskinen eller handen. Då är det dags för saffran att komma in i leken. Jag har här 4 deciliter mjöl. Vetemjöl ska man ha, det är inte bra med havremjöl eller sånt andra grejs i många saker. Jag ska ta 2 deciliter bakpulver, hälla i det. 1, 2. Jag ska ta saffran, 1,5 gram. Det låter inte så jättemycket, men det är det faktiskt. Saffran är faktiskt dyrt. Så att, ja, då hällde jag i det i den här lilla vetemjölsblandningen. Så. Och så rör jag om lite. Så bakgrunden saffran och vetemjölet rörs samman. Och sen häller jag i det här i smeten. Och så rör jag om igen. Det är mycket omrörning kan ni fatta. Då är det dags att ta fram formen igen som vi gjorde i början. Och så häller jag i smeten i formen. Här ska det in i ugnen längst nere. Det är viktigt att komma ihåg det. I 40-45 minuter tills kakan är färdiggräddad. Sen är det dags att äta. Så här ser kakan ut. Visst ser den god ut. Mums, säger jag. Jag hoppas att du blir inspirerad att göra saffranskaka. Kanske med lite klövermjölk i. Jag hoppas att du gillar videoklippet. Ge gärna tummen upp och prenumerera om du inte gör det. Se gärna något annat av mina videoklipp. Varför inte lite andra recept, som ny ost- och skinkpaj eller kladdkaka? Det är också en sån på YouTube.